Komm, das. Aha. Na komm. Nun ist ja leider. Tschüss. Schillelölle. What's poppin? What's hopping? Not much, you. Ska starta FIFA. Men därför har... Aha, jag har inte... Just det, jag glömde stänga av datorn. Jag somnade med datorn på. Somnar du framför datorn? OMG. Nej, det gjorde jag inte. Men av någon anledning så... Jag skulle kolla på fotbollsmatchen, tänkte jag. Men så la jag mig i sängen. Då? Och så somnade jag. Det gick åt helvete, men det var lika bra. Så ja, det var det fan med. Slippa se. Jag har sett det lite nu efteråt. Ja. Och jag fasthåller till att jag tycker att Klasen är för dålig. Känner ni inte då? Så många bra lägen han fick, men sumpade varenda typ. Typ. Eller, han sumpade varenda. Anton 151, tack snälla för din follow. För det var inte dåliga lägen han hade direkt. Nej, nej. Det var ett läge, då tog han emot istället för att skjuta direkt. Då oblack han dit då. För att det gick för sörligt. Pappa... För det är så mycket skugga. Fattar inte. Ut med Janne. Ja, det hade ju inte blivit sämre, kan jag säga. Vad händer idag då? Nej, jag ska försöka grinda upp mer rivals. Så man kommer högre division förhoppningsvis. Sen försöker jag vinna med Karlsson kanske, om han ska lira. Ja, jag är inne just nu. Ska vi testa och se om det går bättre idag när jag är lite mer vaken? Okej. Jag hade ju... Igår när vi lirade, då hade jag varit vaken i över 30 timmar. Men det är ju gött. Jag behöver fixa någon som kan game share till mig. Och då? Vänta, har det kommit något nytt igår? Aha, det har kommit någon soundtrack-artister. Ja, men det är bara massa kits och så. Visst, det är 50 poäng. Men det är skitsamma. Åh! Hej, de här har kommit. AFC Richmond. Kan jag kalibrera? Hallå, har du sett att de där... Vet du vad AFC Richmond är? Nej. Jaha. Berättelsen om Ted då? Lasso. Det är någon film. Någon serie. De finns som ett lag. Deras lag. Jag var dem igår. Fan, de var ju grymma. Jag gjorde hat-trick med en av dem. Jag pratar nu. Det är bara det där. Och det är där nu. Ba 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 da. Har det kommit något nytt man kan göra här?
en tidig uppgradering. Det har kommit såna där igen. Hur många är det då? Det är 4 stycken. Nu ska vi se, nu ska vi göra dem. Det var ju här jag fick... vad heter han? Modric. Ibland är du svag och men du kommer redan vänta dig berg och dal. Har du gjort de här, Karlsson? Tidig uppgradering. Du borde göra dem. De är fan jag är på dem nu. Ja, snyggt. Jag frågar dig om det är okej, det är okej. Hoppas att du har lika bra packlack som jag hade första gången. Och jag hoppas att jag också har det. Det är omöjligt. Vet du vad jag fick? Jag fick Modric, jag fick André Silva. Vad fan heter han då? Sergio Ramos och sen Bastoni. Ja, alltså du kan bara ha 6 guldiga. Du kan ha vanliga icke-sällsynta. Ja, man behöver inte ha position på dem. Kolla butiken för stjärn. Okej, jag ska kolla snart. Har de lagt till något nytt eller är det samma? Det är ett större pack inne i, om det var det de menar. Ja. Kan vi kalibrera? Jaha, det är något nytt. Okej, nice. Jag ska kolla. Banna nu, banga nu! Jag ska bara göra klart de här jävlarna. Inte pack. Jaha, inte pack. Okay. Hur många är det kvar? En kvar. Jag ska öppna alla 4 samtidigt. Hashtag #me2. Snyggt.
paketen. Nu börjar jag öppna dem. Nu ska vi se. Frankrike. Mittback. Jag fick Simakan. Simakan? Fransk mittback. Jaha, han. Ja, oh, men fy fan, han är ju 78 rate. Ja. Finns spännande. Och nu då. Spansk. 83 kocke. Vad fan är det här? Kocke är ganska bra för mig ändå, alltså. Kan jag använda kanske. Och nu då. Nu får jag en kon med boll. Får jag målvakt? Vad är det här? Roche. Jävla 78 raten. Sista Marco. Sista. Men vad ska man göra med Ted Lasso? Han kommer inte ge mig någonting. Engelsk. Mitt back. Jag vet knappt vem Ted Lasso Onsa. Är. Han kan bara en stjärna. Nej, jag kommer spara mina stjärnor till det här. Det är ju inte värt att köpa in Ted Lasso. Of the game. En vänster ytter från Saudi. Al-Dawara Davsari. Nej, jag ska köpa packet för... Okej, jag tänkte. The tradable. Ja, jag vet. Vadå, har du suttit och gjort alla de här, alltså? Nej, men tjenare Carlitos, tjenare Edvin Rus, hallå igen. Här är mitt lag. Men det är tomt, jag har glömt bort vem det var jag fick som jag skulle använda, just det, han. Va? Karlsson, där är ju din som du hade förut, fast du hade inte tröjorna, du hade märket. Vikings. Ja. Vad fan ska du köra, bre? Skulle inte vi köra, eller? Jo, vi ska köra, men du höll ju på med annat, så jag kör den här så länge du går fort. Det är sån här moments. Ah, snacka skit. Det är moments. Ja, ah, snacka skit, han. Ja, ah, han snackar. Ah, ja, ja, ja. Men lugna ner. Så ja. Nu är det bara att vinna matchen. Nu bara hålla nollan. Det är bara 12 minuter in game och det är så 3 minuters matchen. Carlitos, vad gör du? Mbappé. Handboll, domar! Domare! Vad fan? Frulle, fy fan. Vad du äter, Frulle? Jag äter smörgåsen. Med skinka. 3 skinkbitar på varje smörgåsen. 4 smörgåsar. Ja, mycket bra. See what they see to. Eller du, this could be it. Under my pressure. Jävlar. Han är Turam, han är bra. Varma mackor, jävla fiffan. Oj, jävla fiffan, gott ändå, jävla fiffan. Åh. Men det skulle ju gå fort det där, sa du ju. Ja, det går fort, det är snart klar den då. Då får jag särna.
Jag ska bara ta bollen och sen hålla i bollen. Jag blev skadad. Han filmar, fy fan, såg ni? Han är uppe och springer igen. Karlsson, har du gjort någon sån här moment sen? Nej. Ehe. Kamavinga. Well, yeah. Ska vi köra med ditt lag idag? Nej. Vad har du för lag då? Nej. Ehe. Du har ju Håland för fan. Vi kan ju lira med Håland. Håland. Fy fan, Håland missade drömläge igår. Friläge. Alltså. Eller miss och missa. Målvakten rädda. Don't you trust him, no. Du skulle säga att Serbien körde över Norge. Ja. Blev det då? 2-0. Need tips. Vänta, jag ska bara hjälpa han med tipsen här. Se vad Nitro är. Lägg oss dela. Nitro kör med Haaland, Depay, Sterling, Rafinha, Renato Sanchez, Carlos Soler, Saliba, Araujo. Ja. Det är frågan där då. Alltså. Högerbacken måste du ju förändra. 100%. Du skulle kunna lira... Du behöver ju få upp Saliba också än. Kör en Premier League back. Soller är ju inte ett måste få upp. Ja, eller så kör du Hakimi. Ja, det kan du ju absolut göra. Fan, Ruben Dias på bänken, mannen, säljan. Men, och Immobile in form också. Men Chemin är in... Ja, men då är det ju bara köra Hakim. Ska vi köra nu, eller? Mm. Let's go then, motherfucker. Jag bjuder in dig, den motherlover. Two shots fire. Then two, one, Ryan. Gå med i lobby. Kör. Vi kör Ryan. Vi har Mbappé, fan vad sjukt. Just det, jag kanske ska ändra det där. Får man ändra det först? Ja, bra. Ska vi se. Alexander Isak. Jävla downgrade. Mbappé mot Isak. Aha. Nej, det tycker jag inte. Ska vi köra... Ja, det blir bra. Ska vi köra med Darder istället för Lemar? Jag vet inte, det spelar ingen roll. Gör vad fan du vill. Åland är galen, skriver han. Ja, det är därför jag säger att vi ska köra med ditt lag. Men jag har ju bara Åland. Ja. Men... Och Rashford. Ja, ah, vi kör så här nu. Då kör vi. Kör igång då. Chatten, har ni några bra tips på bra uppställningar? Vänta, jag måste fan bara ta fram streamen igen där. Så. Fyra, två, tre, ett. Ja, vi kan testa den efter den här matchen då. Make us distinct. Just nu. 4-2-3-1 säger folket. Okej. Okay. Kör 4-4-2 dock. Hur funkar det den då, Carlitos? Asdåligt, det är därför han vill att du ska köra den. Jaha. Okej. Det är inte vad fan kör vi mot en snubbe? Fan vad tråkigt. Hur fan kan det bli så? Han kommer ju våldta oss. Det måste ju gå i om matchmakingen så man bara får sådana som är två. Han verkar inte dålig heller. Vi pippar han. Kolla, enkelt. Ta den! Så det är initial 11 för home side.
Åh, vilken passning! Det är mål! Oj! Vilket tittar! Han pausar, han pausar! Han ska leva, han ska leva! Han lämnar! What the fuck? Varför lämnar han? Han är sämst! Han var kung. Ja, men då så. Då behöver vi vinna två till så har vi den där grejen. Isak är maffig. Ja, ja, exakt. Isak är bättre, ja. 100%. Ja. Bra att du sköt direkt där. Så du inte bara höll på att tjåla med bollen. Nu kör jag. For the night. So right. Nu ser ni inte vad jag kollar på. Ni ser mig bara i profil. Hur kan inte Janne avgå och ta sitt ansvar? Ja, Carlitos, jag vet inte. Och det värsta är att alla spelare stöttar han. Efter varje match så kommer det ursäkter. Ja, men vi vet att de här grabbarna var mycket bättre. Man bara, då är det där fan inte mycket bättre. Ja, jag vet inte om han just sa det efter den matchen. Men efter, det hoppas jag inte. Efter Serbien-matchen så sa han så. Ja. Det stämmer ju till viss del, men man ska inte ha den inställningen. Wow, Nitro! Tack snälla för 100 bits! Jag tycker att det är dålig inställning att se det så. Tycker jag faktiskt. De är det två i varje fall. Bra. Oj, fel håll. Just det, vi skulle ju testa den där formationen. Ja, men ni... Vi hann inte. Men har du? Bra, Carrasco. Jag går. Så kolla det där. Hur kan han så lätt bakifrån ta bollen? Han är stark som fan, va? Ja, jo. Den har vi. Vad jävlar, den var Sané. Den är bra. Det är hörna. Jag försökte få in den till. Ja, men det är bra, det är bra. Rapinha. Lägg den hårt på första. Jag har sett att man ska göra så när de går ut med målvakten. Aha. Då kan man bara tappa in den där. Okej. Okay. Nej, varför jag har Rojo här uppe för? What the fuck? Kan du gå hem med Rojo, din dumma åsna? Nu blev du han. Nu är jag han. Eller är det inte Rojo? Jo, det är Rojo. Lägg hem den, lägg hem den. Wow! Det är lugnt, jag gör det. Bra påven. Pavel. Oj, vad fan, jag passar till mig själv. Ja, så länge det blir mål snart så är jag nöjd. Är du med, Isak? Ja, jag är med. Oj! Rätt fult! Let's go, vilken passning. Snyggt, Karlsson. Så ja. Nu går det mycket bättre genast. Jag möter bara massa bots. Men käften! Kom igen, där har vi, där har vi. Hem! Wow. Kanten där. Ta Rafinha. Ja, det är du själv igen. Aj, helvete. Nej, Karlsson. Passa hem. Det är lugnt. Leroy Sané. Oj, den har mycket bra. Kanten. Oj, det var nära. Djupet. Jag går. Jag vänder hem. Passar in. Oj, domare. Va? Jag tänkte väl. Jag skjuter, är du med? Ja, okej. Okay. Gör det. Jag är med Isak. Vad gör man? Du roterar med högerspaken hur du ska skjuta. Det står ju, ser du inte? Där vill jag träffa. Vart är det? Kolla nu. Oj!
Oh, jävlar! What the fuck? Såg du vågen? Vad är det? Ja, jävla knuckleball. What the fuck? Sjukaste. Oj. Vad fan, jag var höger back där. Oh, jävlar, vilken glidtackling. Ja, den var fin. Vad var det? Kimpembe har han. Jag säger, Kimpembe, han är galet bra. Jag hade han i draft. Nu, Isak, jag går på kanten. Fortsätt. Åh, vilken bort... Oj, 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 jag är helt borta. Och det är till dig! Skjut! Nej! Direkt, vad gör han? Han tar emot. Vad fan? Varför blir bollarna till en själv? Det blir mindfuckning. Jag vet, man måste ju tänka fort som fan. Det är fan efterblivet. Det ska inte vara så. Oj, det där är farlig passning. Men det går hem. Oj, nej! Han täcker av för bra med Frimpong. Jävlar, de har Frimpong också. Många metaspelare. Frimpong. Raum också. Och nu, de börjar med det här nu. Byta kant. Ja. Den har du. Mycket bra. Nej, det är offside. Nej, det är 40 meter offside. Well, he doesn't need to make his movement quite so quickly there. Just let the ball be played into the space. Successfully cut out. Might be able to set up the chance. Carrasco! Vad går det lite? Vamos! Can we get some hype? Can we get some hype? Jävlar, vilket jävla skott. Carrasco. Undrar om han har gått upp förresten. I pris. Att de har ändrat hans price range. Han kommer nog kosta en 40k tror jag sen. Är du med inne sen? Åh jävlar. Jag ska bara försöka fria. Fan, du blev ju våldtagen. Vad i helvete. Var det typ Guardiola eller? Nej, eller jag vet inte. Alltså, så där. Oj, oj. Den har jag. Okay, I see people like out of five kill shake and I can't help but find like how we're doing it. Highest is a 13. Was that before school this one? Probably, yeah. No, man. Yeah, I think they patched it because you can just unlock the MP5 normally now. Have you tried third person? No, not at all. I actually didn't mind it, to be fair. When I played it. I didn't give it too bad. It's not a kill. Oh. Fucking grenades, man. Dog shit. Oh yeah, it's just probably, but you can unlock the MP5 on your own now, so you don't need to do the glitch anymore. Just because the unlocking is a bit tedious, isn't it? Swap guns on accident. Fuck. I killed him. I need another gun. Are
Have you had like a predator missile yet? Yeah. Try and use that on a metal. The sensitivity is fucking awful. Oh, I'm blind as fuck. Wait, is this an LMG? I think it is. Definitely is, actually. I've seen the ammo count. Oh, fuck off, man. Fuck off with you. Get off the floor, man. You absolute creep. I feel so bad for that guy because I know how he feels. You try like mount the wall and you just hang on to it instead. Don't try and nade me, you big pillock. This ashen person is actually just dominating me, to be honest. I mean, we've just absolutely slapped this lobby about her. Yeah. Clearly next game is going to be really bad. Iced out though. That's a bit rough, like. Wait, apparently there's a option to make your weapon field of view narrow, deep, or wide. Jeez, I've got 3K Devo. Which what was mine? Whoa. 1.0. I'm slacking. By the way, the hacker that leaked GTA 6 has been arrested. I saw that, it's from London, wasn't it? 17 years old. Wide is better. Okay, I'll try it. I'm gonna try that as well. I think my game's just crashed. It definitely has crashed. Scanner repair is gonna come up in a sec. Yeah, I can't. Yeah. I don't know how many times I've, like, crashed just in this game. They don't care about PC, believe it, mate. They only care about console. Console's their real money maker. Yeah, I ain't even loading. Like, what is loading player stats? Like, not only do I not want to play it, I can't even get on it. Won't load. Right. Have to restart again. There's no way to. I would have checked like my KD and shit, but you can't. As far as I'm aware. Me in the middle. In the middle or in the middle. Last level. Are you mad? It doesn't take ages to level up as well. You see me hop by the minivan. You never see the way I came, looking like a fisherman. What are these fucking waiting for data centers? What, loading player stats, like. Okay, now just let me play, you big bloody old muppet. Right, invite me or join me, I don't know. Waiting for demon wear. Have you seen his cheats out already? Waiting for demon mode? Yeah, I've seen it. You keep calling me. I refuse. I'm
log on GTA. You're in. You're in vault. In the mix. I don't even know what the best class is for this, but we'll just go with it. Budget probably injecting that. No, it's a different engine, so it would be the same. It's the same engine, though. No, it's a different engine. I've already said it. Look at Discord DMs. Bottom part. Dead game, look at it, defend 51 ping. We're shadow banned already. I've had some pissed little players. Oh my god, this is skill this match making for a match. 73 ping, mate. We are gonna be against literal scump. Yeah, scump fucking prime nade shot. Willie, Mike Oxlong, the big dog. I can't even see who we're lobby members. Mike Oxlong, classic. This is the best map, but it's still not a good map. I don't know what they would need to do to make this game better. That's the worrying part. Wait. You know the kid that fucking hacked GTA? It would have been like 9 when GTA 5 came out. I can't believe he managed to hack it. That's embarrassing. Do you know how he did it? It was all like phishing scams. Wow. That's how it's like Slack is like Discord, but for like work. And he phishing scammed the Rockstar employees and got access to their like Discord creative people for work. And that's how he got all the footage and shit. It's cold actually. Can they come down this way? I don't know. I'm looking at the wrong thing. Yeah, but we're coming down. He still killed me! No! Why, bro? If I'm trying, I was trying to test like what Iron Sights is like in regards of like visual, bro. Iron Sights on the M4, when you shoot, you literally cannot see. Used to not be able to slide and shoot is the worst thing. Yeah. When you play Warzone and Vanguard, you don't even do it. I'm gonna die here. Yep. Spawn camera thing as well, I hate it. Oh, the delay, yeah. Yeah, fucking chuck me back in, man. We just do it in team deathmatch. Go on, there's a fucking pie. I will never, ever forgive COD adding skill based matchmaking. No, you don't. Oh, what the fuck? I feel sometimes I don't know if it's like an enemy or what, but it's in my face. Yeah. Sometimes it's just like, there's no red name popped up or anything like that.
The game runs like shit as well. Like, I'm not gonna lie. Like, I'm barely getting 100 FPS. I'm getting, like, just a little bit. Depends where I am on the map. Bro. Like, are you having fun? Not really. Maybe I'm just too old, Tom. Maybe that's the issue. No, the game's just fucking wank, mate. Oh my god. They just don't... Nej, en kvar. En kvar. Okej, då vinner vi nästa då. Kom igen nu, Kat. Wedding ring. Kan man backa? Ja, det kan man. Du kan... Ja, kan du också bara backa bak? Har du nej, jag avslutar. Nej. Aha, okej. Okay. Skit i det där, vi tar det sen. Oh no. How and why are you sat up in that warehouse? Oh mate, I'm the deadest person. Oh. Lexi, thank you for the 9 months, bro. Hope you're doing well, mate. Hope you're doing well, fella. You're sat in a corner. Your mum hates you, by the way. He was mounted. Oh my god, get that guy in fucking prison. Yeah. Please don't, Mike, man. Save yourself, bro. Okay, då. Då är det den jag körde. Och så har jag lite inställningarna på spelet. Oh, I can't even see what I'm shooting at down there. God, imagine being a fucking CDL pro right now, having to play this all year, you'd be shitting yourself. Why isn't I predicting myself stuck on the minimap? You see that? Yeah, I see that. It didn't get a kill, but it was directly on someone as well. I don't understand. Why are you just not able to level up the AK-74 you? Yeah, it makes no sense because it's not like you can carry it on over as well. Do you know what I mean? The only benefit of being 30 is you get a blue pill. Wow. That's gas. That's well said. Well, I mean, because the sprint to fire time is so bad, it's like you have to walk, almost you have to walk around like scoped in. Yeah, I do that a lot. I'll slip in a bit. Oh, he's banging me for a while, don't he? What a gun, it's the Hurricane. Mate. No, I think that's it, but you died to bear, is it the MP5, like the assault rifle there, brother? This game is just short, mate. They need to fucking scrap it and start again. Cold War was so much better than this game, by the way. Yeah, exactly, mate. Oh, he's pretty right, nice. Okay. Get off the fucking wall, you plank! Why are you just fucking mounted on the wall, you stupid, ugly prick?
What is this new mantling system where you just hang on the fucking wall, mate? Do you think that'll be in the TDL? I bloody hope not. Mate, what is that position? This camp. Oh, hang on. There we go, come on. Yeah. Plus 69 shot on the team, is he cheap or something? Okay. Are you getting jiggy with it now? Well, I'm actually like Will Smith. Blind. Oh no, you can't even move. Look at him! Move! Get out of that fucking building! Starting to get kicked for inactivity, bro. There's no one. Oh, here we are. I've missed. Lovely. Hi, Josh. You can change your skill tree to change the skill tree as well. Oh shit, I'm 1 HP. Yeah, I saw that. Kinda popping off now though, I can't lie. On a clinic at the end. It's really bad, Owen, to be honest. Me? Alright, I'll tell you what, this AK, man. I was making it with my bitch. What? Oh. Wait, that was so good. Oh my god, how did you do that? You're loving this game? Mate, I fucking wish. I wish I could do that. I think it's absolutely fucking ass. Wait, I wanted to see what my KD was at the end, but the game just like kicks us out. See the menu, you have to use a controller when you have multiple kill streaks up. But the kill streaks are a bit underwhelming, aren't they? I mean, I just use UAV, can't UAV cruise missile. I'm gonna go chopper gunner. I'm never gonna get one, but you know. Wait, you put the chopper gunner on a score streak? There you can. It's so shit, don't even bother. Well, I wanna just experience it. We're against Toe now, Muncher. Great. Why's my screen flickering so much, mate? I'm a fucking seizure. Is there a sniper class? Oh yeah, there is. Right. We're going sniping. Jesus Christ, his aim's in fast, isn't it? Yeah. I'm gonna swing a corner and I just see a fucking flash of a score. Instead of fucking with a sniper. Why is this like the slowest ADS times ever? Holy shit. Talk about not wanting people to fucking quickscope. Mate, it feels like people have like dialed their headphones into the server.
the way that people about like are hearing this game. Do you know what I mean? But yeah, I know what I mean. I'm doing in my room. What's up, Josh? Hopefully you get better soon, bro. There's a sniper at the end. Pressing fire. What? Wait, are they coming at least? Shh! No one else! Oh fuck, I'm getting a bit hurt. Oh my god, I'm getting fucking double swing, man. Yeah, the Hurricane's the one, man. Oh, which gun? Hurricane. Copper got her. So where'd you die from? I don't know. Got outside. What the blood clot is going on here? This is it? Are you just stationary? Well, can I move, please? Wait, if you could move this, it would actually remind me of the Modern Warfare 2 one. But you can't, and everyone's inside, so this definitely isn't the map for it. There's no way he's killed, he's using a pistol. Everyone's just sat inside because he's got his chopper cutter. He's actually using the second pistol as his, like, fucking main weapon. What, the one that looks like the MP7? Wait, have I got it unlocked? I do. No. Yeah. Oh shit. Ah, there's a guy around that corner on you, I think. Yeah, I can hear him somewhere. Yeah, of course, man. What's happening? This hallway. You're halfway to mission complete. Keep it up. Hello, this is like your lobby right now. Whoa, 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 whoa. What the fuck? Yeah, don't fucking blame me, Josh, man. It's not tickling my fancy either, but I don't want to play Valorant, so. Your name's Greg, mate. That is terrible RNG from born. From birth. From born. But you had a bad spawn as well. There's no way. Oh, wow, Josh, man. That's very nice of you, bro. Thank you, mate. Give the subs, bro. Appreciate you. Hostile chopper gunner. Why is the left upside the map so up? But nothing happened at the same time. Thank you, Josh, bro. How are we winning this game? So you've got 16 kills? Yeah, but you got 12. Yeah, we are 45. 46. Bro, Josh, thank you for another gifted sub. And this sniper that's down this alleyway just piss off. Oh. Okay. Yeah, thank you very much, Josh, bro.
Here we go, the sniper's getting it now, mate. Never mind. Yeah, mate, walk off. I've just said this sniper's getting it. I just walked into a fucking claymore. He's actually quick to... Oh, wait, no, wait. I cannot wait for FIFA, man. Holy shit. Save me from my boredom. You're gonna play 1 week in League and yeah, actually kill yourself. On League? No, week in League. Oh, what you said? Oh, wait, 1 week on League? I was like, yeah, you're probably right. I would want to kill myself. Is it 1 week? No, mate, 2. Minimum. Maximum, sorry. No, I don't know, because this... Because this, it's cross-play now, so... It's not as bad, you know what I mean? Yeah, but it's more of a... It's more... It's just FIFA, isn't it? Yeah, but, mate, it's better than this piece of shit. If this didn't have SBMM, maybe I'd enjoy it more. Yeah, because if you get shot by... Well, yeah, because you'd be ragdolling, wouldn't you, like... Yeah. Shit on everyone. Sko, thank you for the sub. Love you. Skill based matchmaking should only be in a rank of more than. Yeah, you're right. Guess what? We're playing the fucking hole. What's that got? Oh no, I'm dead. Leave me alone, please, man. Oh my god, you think you reload so many times as well? There's fucking shit on my screen. I need to add red dots to the mini map, mate. I need to do it. Oh. Who's got a fucking drill? Is that Mike? Look, it's me. Actually, it is me. It's gonna be me. Told you. I actually popped off with a hurricane, yeah. Wait, what the fuck? I think Monkey's just announced Tordis. Oh, wow. Check. Oh my god. Check IG, thank you very much for the... Thank you very much for the sub, bro. Who? Arctic Monkeys. Nice. We're not doing Newcastle, but we're playing Middlesbrough. We're doing stadium, it's a stadium tour. Yeah, thank you very much, JKG, bro. But your closest one would be like... London, maybe? We're performing at Emirates Stadium. Or mate. Bristol. Yeah. Sky like Arctic Monkeys. I don't know. Hi, Leclerc. It's a Valo game player. I played so much yesterday that I just can't be bothered. Oh, my game's crashed. Nice. Oh, wait, Sky's not in chat anymore. I'm lucky. Oh, wait. So I'm going to see if I can join back your lobby. Yeah, I played so much ranked that recently, because obviously I've been growing into Radiant, and then yesterday I played that tournament, and we played from like 6 till 11. So I just... And obviously I'm playing again tonight, so I'm just chilling. But we don't play until like 7-ish, because the way the bracket works. So. I don't know where they're about to come from, honestly. I've rebooted the game, but it's cracked already. That's the sort of joke of the game. Fish. Yeah, I can understand that why they were. Leclerc. Alright, Josh, bro. Yeah, I can understand why you think that. You can do as much my gaming PC and it will tell you what they are. I don't actually know. That's a fucking MP5 bullshit, man.
Why is it a 3v4, mate? What's going on? Game's dead, mate. Yes. Ah, you shit, man. Why? The bro. What happened to 6v6? Hurricane actually makes this game like bearable. Oh, that fucking that MP5 is ridiculous. Let me see what I'm shooting at. Valorant are testing changes for Sky, KO, Reyna, and Yoru. Did they say what changes or? Testing changes for Yoru again. I mean, at this point, just delete the character, mate. They've tried to change so much shit about him. I wonder what they'll do with Reyna though. I'd like to see her more used in comp. Problem is, she does nothing for the team, isn't it, sir? I'm backing out of this lobby. This lobby's fucking hot ass. Right, here we go. Okay, here we go.